Ja, jag sitter här och pratar med Mikael Hjort och Hans Rosenfeldt som ju både tillsammans och var en för sig har gjort otroliga succéer, får man säga. Det måste kännas väldigt häftigt när ni tittar på vad som har hänt. Bron, om man tar den. Mm. Det är en osannolik historia. Det är det verkligen. Hur många länder har den sålts till? Jag tror att det är lite olika. Någonstans 170-180 länder har köpt rättigheten att sända den. Och sen är den ju då gjord i egna versioner i andra territorier i 6 nya versioner finns det av den. Mm. Det är så att man inte kan greppa det. Nej, det är en väldigt, väldigt stor succé. Jag brukar faktiskt inte tänka på det, men om jag gör det så inser jag att det är väldigt stort faktiskt. Men det är en av de projekt som sätter Sverige på kartan i TV-drama. Verkligen, för det är det man är mycket talar om nu. Det är lite som Stig Larsson öppnar upp dörrar till internationellt. Ja, nej, men det har den gjort. Den har definitivt satt Nordic. Och nu är du förmodligen bättre på att skriva kontrakt så att vi pratar. Ja, jag har blivit lite, eller jag har fortfarande usel, men jag har vi får nästan berätta den historien, för den är ju, du har ju berättat den. De här nyinspelningarna runt om i världen. Typ 189? Ja, nej, de är de sändningar som är köpt våran, men sen görs nyinspelningar. Jag har ju i princip inga rättigheter till dem överhuvudtaget i princip. Så att jag får de här. Så att alla de där görs i princip utan att jag får några pengar alls. Och de var inte så bra, de kontrakten jag skrev på det. Men det var ju början på 2000-talet. Att tanken att en svensk serie skulle göra remakes på eller sälja i 180 länder, den fanns ju liksom inte, så alla de där delarna av avtalet skummade jag, eller jag. Men du, inga pengar? Jag läste dem inte ens, nej. Men inga pengar alls, det har väl blivit en del pengar? Ja, det har det blivit. Ja, ganska mycket. Det har det blivit. Ja, fast det är mer på andra projekt än på Bro. Bron är ju också nyskapande när det gäller karaktärerna. Mm. Att det var så speciellt. Asperger, det sa man inte från början, men... Det säger vi ju officiellt fortfarande inte. Nej. Vi har ju aldrig diagnostiserat henne i serien. Det är mera publik och press och Sofia själv faktiskt. Men sen så har det här blivit någonting som man verkligen har börjat använda sig av. Människor som är annorlunda. Som uppträder annorlunda, inte bara som brottslingar, utan även som huvudkaraktär. Ja. Vi kom ju ungefär samtidigt. Homeland gjorde ju ungefär samma sak med sin huvudkaraktär. Och sedan då så, ja, men sen får man väl säga, jag fortsatte med Marcella då. Sebastian Bergman är ju också en slags antihjälte mer än en klassisk deckarhjälte. Mm. Så att, men jag tror att med tanke på hur mycket som görs, både på tv och boxarna, men kanske mest på tv, så behöver man nu hitta... Alltså, så vill man utforska lite, vad kan man göra med en huvudkaraktär som inte bara ska vara en klassisk hjältinna. Mm. Förut var det lite mer, åtminstone hade en kvinnlig huvudkaraktär, så handlade det mer om hur ska hon pussla ihop sitt liv med sin karriär. Det var liksom det som oftast kvinnliga huvudkaraktärer hamnade i, det dilemmat. Tänker man, kan man inte fördjupa det lite? Kan man inte och det blir mer större... psykologiska... Det blir mycket mer problem, psykologiska eller vad problem. Ska säga. Men jag tror att man letar lite mer man försöker göra det lite svårare och hitta lite mer mörker i dem, så att säga. Och just för att komma ifrån den här klassiska hjältinna-rollen som var ganska dominerande i deckarbranschen rätt länge. Medan du sitter... Förlåt. Oh, nej, jag tänkte bara flika in där, för jag tycker det är intressant. För jag har egentligen bara två element när man berättar en historia. Man själva, det som händer och karaktärerna som ska göra det. Mm. Jag tror att liksom, hemligheten som vi tycker väldigt mycket om, det är att fokusera på karaktärerna, göra dem unika och speciella. Mm. För att någonstans så är det ändå, det kommer att finnas en kropp, det kommer att finnas en utredning. Mm. I ett krimfall, det finns 1000 varianter, men vi är ändå några ganska klassiska beståndsdelar. Det är karaktären som kan vara unik. Mm. För det skrivs ju otroligt mycket deckar och kriminalhistorier nu. Yep. Och då är det karaktärerna som man kommer ihåg hela tiden. Nu har vi ju pratat om Sebastian Bergman, men det finns en annan karaktär, Marcella till exempel. Mm. Du får berätta, för det här kan du livespeaka till. Vi ska titta på henne. Mm. 2005, two women killed in the home. Ja, just det. Det här är ju då... det här är en trailer. Den är svår att livespeaka till. Men jag kan säga... Nej, men Marcella är ju då... Hon har varit borta många år från polisen. Skaffat familj. Nu, precis i början på säsong 1, som det här är bilder från,
lämnar hennes man henne. Hon vill gå tillbaka till jobbet och för samtidigt så dyker det upp hennes sista mordfall innan hon lämnade polisen blev aldrig löst. Det var en seriemördare som kallades för Grove Park Killer. Och nu verkar det som han är tillbaka igen. Så hon kommer tillbaka till polisen, men hon upptäcker också att hon har stunder av... hon lider av dissociativ amnesi, alltså hon hamnar i stress. När hon råkar ut för extrem stress så stänger hon av och blir någon annan. Och hon, utifrån så kan man inte se att hon inte är Marcella längre. Hon beter sig och pratar och allt sånt här precis normalt. Men efteråt kommer hon inte ihåg vad hon har gjort. Hon har inget minne av vad hon har gjort under de här stunderna när hon har varit utsatt för extrem stress. Och det i första säsongen då så är det frågan om hon kanske har gjort saker som hon själv måste utreda så småningom. Om hon har faktiskt tagit livet av någon. Och det skrevs för brittiska... För ITV. Det är en ITV-produktion i England. Och sedan så är det har Netflix rättigheterna till resten av världen. Är det Bron som har öppnat vägen? Ja, till det är bara Bron som har öppnat vägen för det. Mm. Men du, hur kommer du på en sån märklig... personlighetsstörning, eller vad man ska kalla det för? Dels är jag aldrig riktigt ensam med att skapa saker. Vi är alltid på tv, men ju fler som... Mm. Så det kommer bitar från alla i ett storyline-rum och även vad det gäller karaktärer. Så att det är ju, mitt jobb är ju mer att sätta ihop det där, att välja och vraka och komma med egna naturligtvis. Och göra research på en sån person? Ja, lite grann. Research till viss mån. Samtidigt så får man ju, för research ibland kommer... Ofelaktigt kommer det vara så där att researchen kommer säga okej, så här kan vi inte göra. För det här stämmer inte med verkligheten. Och då får man fatta beslutet, ska vi göra det ändå för vi behöver det? Mm. Eller för att vi tycker att det är coolt? Eller ska vi verkligen vara realistiska? Hennes sån här incidenter till exempel är nog lite för korta egentligen för att vara riktigt verklighetstrogna. Hon beter sig och allt det där är riktigt. Men det är sällan de varar i bara kanske... en kvart, 20 minuter. De där kan vara i dagar eller månader. Mm. Oftast har man varit med om ett sånt trauma så att man väljer helt enkelt att skapa en annan personlighet. Det är nästan att vara lite schizofren, fast på ett annat sätt. Mm. Ja. Mm. Och där är vi väl inte riktigt sanningsenliga, för vi kan inte vänta med att hon kommer ur de här... Kan ta en månad. Ja. Så att, de tre säsonger. Ja, så just den processen har vi snabbat på lite. Men annars så har vi researchat henne ganska noga. Nej, men vi tyckte det var spännande med en... Vad det kom av egentligen var en tanke om att vi ville ha en detektiv som utredde sig själv i viss mån. Och då var vi bara tvungna att skapa, men hur kan vi skapa den situationen? Hur kan vi få henne att tro att hon kan eventuellt ha begått ett väldigt grovt brott? Mm. Och då så började vi leka med de här idéerna om minnesförlust och sådär. Så dök det här. Det är en ganska bra beskrivning på en sån där kreativ process. Hur det går till, ja. Det var roligt att bygga en serie där hon kanske inser att hon undersöker sig själv. Mm. Alltså, och då måste man hitta de här karaktärsdragen och storyn som passar. Och bara lite, hur inspirerad är ni av tv-spel, dataspel, som ni ändå hållit på med så mycket där? Alltså, jag är nog mer intresserad av... jag är nog faktiskt mer inspirerad av andra tv-serier än vad jag är av dataspel. Mm. Är det samma sak för dig? Ja, det är mer avkoppling faktiskt. Ja, jag har också jag gillar dataspelarna, men där går man in och så är man... Det är liksom en hobby som man stänger av lite grann. Men sen tycker jag ju storytellingen är ju intressant där också. Men när man spelar så... Man är merged på något sätt. Ja, vi får se om det är några som sitter och längtar efter att skriva om de blir lite... klokare på receptet för en bra kriminalare. Det är kanske att det är lite mer att jobba för det. Men, ja. Bra sitt fläsk. Ja. Lycka till med fortsättningen. Den här boken finns nu, En högre rättvisa. Och det kommer fler i samma serie.